Hänger du här? Barry köpte en tavla av mig så att jag har varit här och levererat den. Om Sonja är inblandad i Barrys problem med Rosales så behöver hon pengar. Visa händerna, kom ur bilen! Vi måste påbörja en utredning av Kasper och Linus. Och vad gäller Lina Nico så är jag faktiskt lite orolig. Jag känner inte att det här är ett lämpligt hem för honom längre. Juana was murdered because of Sonja. Don't touch Sonja before I get my money. Förlåt, jag borde väl ha ringt först. Säg det du skulle säga. Det var jag och Kasper som körde på din brorsa. Jon och Kasper tog Nico och stack. Är det säkert att jag inte ska köra det? Nej, det är lugnt. Vi mår dig. Hej då. Hej då. Är det idag han från socialen kommer? Klockan 4. Hoppas det går bättre den här gången. För barnens skull. Kommer Jon? Han svarar inte när jag ringer. Jävla fegis. Sticka så där med barnen och allt. Han borde vara här nu. Familjen måste ju hålla ihop. Jag får gå förbi dagis och se om han har lämnat Nico. Pappa? Ja? Orkar du gå till skolan idag? Jag vet, lite frukost så känns det bättre. Hej! God morgon. God morgon. Jag hoppas jag inte väckte er. Nej, det är lugnt. Det känns ändå som att jag har varit vaken hela natt. Ja, jag har fattat det här. Jag är hungrig. Ja. Tack för att du blev hjälpa med det här. Det betyder jättemycket. Vill du ha den? Ja, men ta den. Vad säger Sonja om det här då? Hon är aldrig hemma, hon svarar aldrig i mobilen, så hon kan ju inte säga så mycket. Jonas säger. Hej. Hur mår du? Bra, vilka är ni? Är Nina, din flickvän. Läkarna har bett mig att prata med dig om saker som de tycker om. Jag får hjälpa dig med minne. Du sa en gång att du ville bygga båtar. Båtar? Sa jag det? Ja. Jag gillar dina skor. Får se. Påminner de dig om något? Nej, jag tror inte det. Det är vän. Fluffig. Hallå. Ja, hallå. Hej. Hej. Jag kom förbi med lite extra kläder till Nico. Vi har glömt att fylla på. Vad bra. Jättebra. Det var Nico då. Kom inte han idag? Nej men gud, han vaknade upp och var helt snorig. Han kommer säkert imorgon. Till föräldraträffen så tänkte vi att ni kanske kunde baka en kaka eller... baka bullar eller någonting? Ja, ja självklart. Mm. Det var ju... nästa vecka. Ja, precis. På torsdag, ja. På onsdag. Ja, eller... ja, så att, men är det något särskilt man ska... Hola, Sonja. Hola. Yes, this is my friend Rodrigo from South America and his brother. Huh? So nice to meet you. I'm Anna. Anna. Anna, yes. Any friend of Sonja is my friend too. Okej. Ja. Ja, tradition. Ja. Bra, men då... So nice to meet you.
Vi ses. Det gör vi. Hej då. You have kids this age? It's none of your business. I'm trying to be polite. I know you're taking care of Niklas son. So do you have kids? How is it going with my money? I thought we had a plan. Are you desperate? Listen, I have to sleep in the same room as these guys. I live like a fugitive in this country, and I don't like it. And yet you're here in broad daylight. I do what I have to. It's like trying to kill me. Yes, you know too much. The police didn't catch you. We're fine. So now what? I'm leaving Sweden tomorrow evening, and by then, I want my first down payment, 7 million. And if not, I will kill you and your whole family, including little Nico. I keep in touch. Hej Anna, kan jag ringa tillbaka till dig? Vad sa du nu? Va? Ja. Är de hos dig? Ja, hos mig. Det känns ju jävligt märkligt. Du var inte sur på mig nu. Det är ni som har grusat maskinen. Nej, jag är inte sur. Jag bara... Vadå, vad gör de där? Han skolar in Nico med mig. Jag såg nästan krävt för mötet igår. Okej. Går det bra då? Ja, jag vet inte. Det har gått så himla fort så jag har inte hunnit tänka efter. Mm. Vad gör John? John är hemma och jag är ute och går med Nico i vagnen. Det känns helt påverkligt. Ja, vad bra. Du, kan jag ringa tillbaka till dig sen? Jag är mitt uppe i en grej. Okej. Okay. Ja, vi hörs sen. Bra. Puss. Hej. Hej, hej. Vem är du? Sonja. Du kan sätta dig så länge. Det är kul att få träffa dig, men man har ju hört lite under året. Aha. Hur länge har ni? Ja, väldigt länge. Vi har hängt sedan 06 och sen så ofta det har gått. Jag har träffat din mamma. Ja, men inte resten av... Jaha, ja. Hade jag vetat det hade jag ju... Ja, nej. Det är bra, tack. Vad vill du? Du kan ta min kaffe. Ja, nej, det är bra, tack. Är det något som har hänt? Om du går in med det här så kommer jag om en stund. Varför hon träffar mamma? Det bara blir så. Hur är det med familjen? Jo, vars. John har tagit Kasper och Nico och stuckit. Gustav han bara röker på. Nina är väl hos Zack på sjukhuset gissar jag. Och Sos är ute efter Linus. Och Rosalle ska 7 miljoner imorgon. Har han hotat dig? Det är bara pengar. Det får Barry fixa. Jag håller på att förlora barnen. Det är mitt fel. Nej, det är mitt fel. Vad kan jag göra? Jag behöver hjälp med John. Okej, hur går det med rånet? Jag har förhört alla poliserna i transporten. De såg 3 personer. Alla maskerade varav en var kvinna. Vi vet att kokain har bränts i bilarna och även om inte allt förstördes så var det en ganska misslyckad aktion. Är han som blev skjuten identifierad? Ja.
Vi har en Jonas Svenneberg, 29 år, från Bandhagen. Inga tidigare kopplingar till varken Sonja eller Barry. Men vi håller på att gå igenom hans telefon nu. Klart att de är inblandade i rånet. Nej, det vet jag inte. Det är inte Sonjas stil. Det är för stort för henne. Enligt Samir på socialen så var Sonja inte med på deras möte den morgonen. Hej, jag tror jag ska till Mirishi. Ja, andra rummet till höger. Tack. Aha. Hej, jag heter Linus Ek. Jag vill be om ursäkt. Vet att jag aldrig kan gottgöra dig, men förlåt. Choklad. Stick. Stick härifrån! Och ta med ditt äckliga skit! Dra härifrån, sa han. Dra härifrån, jävla smitare! Det är det du brukar göra. Nu hörde vad hon sa. Stick härifrån! Jävel. Hej Linus. Är du här? Lunch och håltimme. Jag var och hälsade på den där killen. Mm. Här. Snack inte om. Kan inte du komma hem igen? Jo. Vet inte riktigt när jag kan. Det är så tomt nu. John och Kasper har flyttat. Va? Alltså, det är ganska länge ändå. Jag måste gå. Socialen kommer på besök. Det vill nu de ta mig, antar. Det kan de inte göra. De måste göra klart utredningen först. Vi fixar det här, okej? Okay? Kommer bli bra. Jag lovar. Vad kan jag bjuda dig på då? En kalashnikov du vill ha. En granat. Nej. Jag tror att du vill ha lite grönt bara, va? Lite grönt. Skitbra. Du och grönt är ingen bra kombo. Du vet att du redan skilde mig. Ge mig några dagar bara, Kevin. Nej. Men vad fan, jag betalar ju. Nej, säger jag! Herregud. Hej, hej! Skoja bara. Kom. Alltså, du är fan helt jävla otrolig. Jag kanske har ett annat och bättre förslag. Det här. Varuprov. Du kan få jobba för mig om du vill. Är det porten bredvid KB? Ja, okej. Okay. Bra, vi ses. Hej. Barry Noye för spanan vill att vi åker via bakre garaget. Okej. Okay. Du och Barry, är det? Vadå? Nej, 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 nej. Bra. Men han är fin. Ja, men är du galen? Nej, nej, det är ingenting. Jag behöver pengarna. Tänk på vinsten. Nej, men det är ju det jag gör. Hörru, ska jag inte kasta sten i glashus? I alla fall sista gången jag gör någonting sånt här. Fy fan, alltså.
har det på lagret. Ja, men det där. Alltså, ju fängare jag blir, desto bättre dansar jag. Mer flow får man. Vad gör du här? Vi bondar lite bara. Nej, men mamma, vad fan? Gustav, du måste sluta med den här skiten. Och vad gör du här? Gustav, snälla, kan du inte följa med hem? Va? Linus saknar dig jättemycket. Och jag med. Vi käkar middag tillsammans. Kom igen. Kanske. Sos kommer snart. Det vore bra om du var med. Jag ringer dig sen, okej? Vart ska du nu då? Hem! Du, det är för Linus skull. Peace. Ha det bra, du. Drar du in honom med någonting, då dödar jag dig, jag lovar. Du? Han kom hit och sökte jobb. Och jag sa till honom att det här var inte bästa stället för just honom att jobba på. Du? Borde tacka mig istället. För att jag säljer så jävla bra för dig. Glöm inte det. You need me. Vad är det? Är det där med Jonas bara? Jag har en hälsning från Rosales. Han har sin första avbetalning imorgon innan han åker. Ja, men det är lugnt. Jag ökar på alla kranar. Och med dina 3 miljoner fixar vi första avbetalningen lätt. Vad är grejerna? Ju mindre du vet, desto bättre. Jag vill prata om fördelningen också. 40 miljoner över. Som du, jag och Lukas delar på. Så 10% till Kattis. Nu är det så att jag förlorar en kille. Så jag tycker 50% till mig. Och resten får ni dela på. Det är snål, fan. Nej, jag är inte snål. Jag vill betala till hans familj. Men det kan ju polisen spåra. Follow the money finns det väl något som heter? Ja, du behöver inte oroa dig för det. Jag har mina tricks. Jag vet att det här kan låta jättekonstigt för dig, Barry. Men jag vill inte ha någonting med de här pengarna att göra. Så att Kattis och Lukas får min del. Ja. Det går bra för mig. Vill du ha choklad? Gott, va? Här. Jag kan vara glad på dig. Det är säljarens marknad här inne. 3 minuter, sen hittar de signalen. Okej. Okay. Hallå? Det var länge sedan, Sonja. Trevligt att få prata med dig igen. Hoppas familjen mår bra. Ge mig en anledning till varför jag inte lägger på nu. Det är för att det är jävligt dyrt att få till de här samtalen. Ja, det skiter väl jag i. Nej, men du skiter nog inte i ytterligare en orosanmälan mot Linus. Jag pratar inte med varandra i din familj. Var i möte med socialen igår eller var du inte där? Du kanske var ute på vägarna istället. Vad fan har du gjort? Det är inte bara marinan jag är intresserad av längre. Jag vill också ha en del av de pengar som knarket kommer ge. Ska vi säga
Hälften. Om du rör min familj så kommer jag... Vadå? En anmälan till mot Linus och du tappar honom. Ja, det är Sonja Ek. Ja, jag kommer på en gång. Ja. Fan, vad fint det är. Sjukt fint det här. Jävlar, nu ska jag till Djurgården. Oj, oj, oj. Vad var det här? Tjena, Barry. Du är inte den som svarar i telefon. Nej, inte alla telefoner. Hej, polisen. Hej, snattan. Akta lacken, nu snäll. Hörrni, jag vill prata med er. Båda två. Ha? Ja, men vi bokar in en lunch, tycker jag. Jag kan inte vara gulligt på den här. Tack. Hej. Är det på allvar? Det är på allvar. Kom igen. Följ med. Hej. Hej. Men helvete. Älskling. Är du okej? Vad är det som har hänt? Det spelar ingen roll. Va? Jo. Vilka är det som har gjort det här? Det är inte så mycket vi kan göra här från skolan i och med att han inte vill berätta vilka det var som gjorde det. Linus, nu talar om vilka det är som har gjort det. Men jag förtjänar det. Släpp det. Ah, okej. Okay. Vi har ett viktigt möte. Går jag... Jag ska bara... Han har fan gått för långt nu. Ja, han styr inte över SOS. Men de måste utreda varje orosanmälan som kommer in. Kan han veta något om vad vi har gjort? Östling vet ingenting. Jag gissar bara. Jävla trött på den här idioten, va? Du skulle inte kunna städa bort honom på något sätt. Ja, nej, då tror jag att jag har en bättre idé. Låt mig vända på den här stenen bara. Vi hörs. Hej. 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 Är du som är Lukas? Du vet varför jag är här. Mamma, tog du fram bullarna? Ja, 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 ja. Tack, älskling. Du, du säger att du har ramlat på cykeln, eller hur? Ja, visst. Har John och Kasper kommit här? Nej, inte. De kom inte alls, va? Hej. Hej. Välkommen. Tack. Sonja. Samir Morali, trevligt. Vad bra att du kunde vara här. Mm. Vi kommer vidare. Hej, Linus. De är lite sena bara. De skulle handla något. Vill du ha en bulle till? Nej, det är bra. Ska det vara? Tack. När cyklar de omkull? Ja, du var på väg hem från skolan där. Så där, nu är de här. Hej! Hur stundar man när du tagit vägen? Fick du med allt? Ja. Mm. Hej. Hej. Kasper, kom. Hej. Hej. Kaffe? Ja, tack. Ursäkta att vi är sena. Ingen fara. Hej, Kasper. Tja. Oh, shit, vad det ser ut. Vi måste ha... Vad bra, då är vi samlade allihopa. Mm. Mm. Så. Ja. Hur går det i skolan då? Ja, vi hade faktiskt funderat på att byta skola. För att... Kasper ska få en ny start. Okej. Okay. Låter som en bra idé. Mm. Vad tycker du själv, Kasper? Ja. Det är nog en bra idé. Mm. Men du vill gå kvar i samma skola? Kanske. Ja, jag är i alla fall glad att det har börjat så bra för Mikko och Sanna. Mm. Och bra att det passade för dig att vara där och hjälpa till med inskolningen och allting. Ja, han var lite kinkig på natten, men sen gick det bättre på eftermiddagen. Mm. Även om Jörn inte är hemma så fungerar det här, ska du veta. Ja. Alla duschar vi på morgonen och äter varmt mat på kvällen. Han är verkligen en jättebra pappa, Jörn. Mm. Han finns här för alla.
Ja. Och när inte Johnny är här så är jag här. Mm. Vi håller inte på med fritids och sånt. Det är för många ungar och för lite personal. De har ingen koll alls. Nej. Det är verkligen ett tryggt ställe det här. Det är ju någon hemma hela tiden. Ja. Ja. Det är det. Till och med vakter. Allvarligt talat. Vad är det här för någonting? Alla tonåringar har väl rökt lite marijuana någon gång? Va? Eller testat pappas bil? Det är väl inte all världen? Är det några fler barn som bor här? Nej, men jag menar bara att de bästa familjer har... gör dumheter. Nina bor ju hemma. Hon går på Konstakademin och har precis haft sin första utställning faktiskt. Och så har vi Gustav, men han har flyttat hemifrån. Han bor själv. Han har tagit ett sabbatsår. Gustav har inte alls tagit något sabbatsår. Han har flippat ur för att hans flickvän är försvunnen. Och Nina bor på sjukhuset för att någon har skjutit hennes pojkvän. Linus. John skulle ju bara i Nikko för att den inte pallar bo längre. Och inte Kasper heller. Jag och John har haft en liten dispyt. Det är bara tillfälligt. Jag har inte ramlat på cykeln. Du bara ljuger hela tiden. Linus. Du håller tassarna borta från barnen. Det är inte mitt beslut. Jag gör hembesök och ett underlag till de som tar beslutet. Jag måste komma hit och göra en utredning för att se om barnen har bra. Kan du vara tyst? Det är inte jag. Kan du bara hålla käft? Linus, öppna dörren. Öppna dörren, för fan! Hur tänkte du nu? Va? Vad var det där bra för? Lukas har ju åkt och hämtat John och Kasper för att vi ska vara familj. Han tvingade ju dem. Nej, det gjorde han inte. Skärp dig! Gå ifrån och var i fred. Du, nu går du upp och förklarar att det var ett missförstånd. Nej, nej, jag skiter i det. Gå upp! Hej då, Linus! Gå upp! Gå upp! John! Hej då! Vänta! Har han gått? Ja, han gick. Okej. Men, vänta, fan! Snälla! Jag kan inte ens... Jag hinner inte ens tänka efter innan nästa katastrof händer. Ja. Hej då. Hej då. Känner du honom? Nej. Han är stammis på Rose, enligt hans kreditkort. Mm. Men det är ju många som är. Och vi vet att han har använt en mobiltelefon som du också använt. När använde jag den? Så du känner inte honom? Anledningen till att jag frågar är att jag sålde av en låda med mobiler med kort för ett år sedan. Det kan vara en av dem du pratar om. Och vem sålde du till? Pinto Rosales. Ja, det blir väldigt svårt att kolla upp den uppgiften. Jag är ledsen. Vad gjorde du igår morse? Mellan 5 och 10? Sov, antagligen. För din bil registreras i vägtullen 0508. Alltså, sen har jag en massa fina bilder på dig också från vägtullen. Jag menar, om du skulle fräscha upp minnet. Mm. Du sa morgon. Ja. Förlåt. På natten, då var jag inne i stan. Och mötte upp med Kattis. Och hon ville träffa dig 5 på morgon? Ja. Och det var då det ringde Barry. Ja. Så kom han hem till mig och
Man satt och pratade i min lägenhet jättelänge. Sen så gick vi la oss i sängen och sov. Bara. Ganska länge. Till lunch, tror jag. Finns det något annat som du vill ska komma fram i förhöret? Nej. Okej, bra. Då är förhöret avslutat och klockan är 18.47. Jag vet precis vad det här handlar om. Rånat, eller hur? Jag har stängt av bandaren. Vad vet du? Alltså, ingen skulle vara så jävla korkad att ha just det partiet förutom Rosales. Det är helt klart en panikåtgärd. Och varför berättar du för mig? Jag tror det skulle vara väldigt bra för dig just nu om du hade en hemlig uppgiftslämnare. En anonym källa som delar bara med dig. Enbart med dig. Annars blir det ingenting. Det kan jag fixa. Strålande. Då får du Rosales. Rumor is that the coke was destroyed in the burned cars. But right now, they're selling more coke than ever. Tada. Conchas. So it was Sonia and Barry who robbed the police, huh? They're clever. Do you think they can make their first down payment? I don't know. But I know somebody you should talk to. Jag har känsla att vår familj krymper. Skulle inte Gustav komma till mina? Jo, jag hade hoppats på det. Vad håller han på med? Jag har ingen aning. Hej mamma, jag har inte tid just nu. Jag ringer dig sen. Och... Vänta, Gustav, fan, nej, lägg inte... Fan! Du känner igen? Nej. Ta vi det igen. Är det där jag? Zacharias. Som betyder Gud har svikit. Kom inte ihåg. Till Louise, inte till din mamma. Du får säga till dem. Jag lovar. Minnesförlust. Thank you.
Jag tror det brorsa finns en. Hans kram. Vad i helvete? Vem fan är du? Jag är hans mamma. Spionerar du på mig? Vad håller du på med? Ingenting, lägg dig inte i. Ja, det är precis vad det ser ut. Ursäkta, men ut ur min lägenhet, en jävla fitta. Ut. Tänk, vänta på mig där nere. Nej, jag måste... Ut! Ge mig kokainet. Varför då? Är du dum i hela jävla huvudet? Försöker ni blåsa oss på 9000 spänn? Sluta! Du kanske vill anmäla mig för våldtäkt. Aja, aja. Jag skyller någon lite pengar. Jag tar inte kol om du tror det. Vem säljer du för? Mamma. Vem jobbar du för? Kevin. Han har ett stort parti som måste ut fort. Lägg av. Jag har kunder kvar men jag har inte levererat. Tyst! Det. Du följer med mig nu! Jag ska bara in och hämta en grej. Kan jag låna din hoodie? Vadå? Hej! Aj, fuck! Aj, vad fan håller du på med? Dumma jävel, ska du döda dig? Aj, sluta! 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 Aj! Fasta dig! Släpp mig! Lugn! Lugna dig! Ja! Vad är som pågår här? Han har fått Gustav att sälja vårt kokain. Ja, fan. Förlåt, det ska inte hända igen. Du är färdig. Nu är jag färdig. Släpp. Läkaren säger att du är den enda som verkar nå honom. Ja. Har han berättat någonting speciellt för dig? Nej, inte mer än att han är polis. Eller att jag listade ut att han var polis. Och jag har listat ut att du döljer någonting för mig. Och det gör saker och ting lite konstigare. För du verkar inte vara speciellt orolig för honom. Jo, men jag kan tycka att du inte var ledsen här till. Jag vill att du pratar med honom om allting han kan ha hört eller sett. Vad som helst som kan hjälpa honom att minnas vem han är. Det är viktigt inte bara för honom själv, men också för din mamma. Han vet saker som kan hjälpa henne ur en jävligt komplicerad situation. 10 år. Minst för grovt rån. Linus, gissa vem som är här? De sover. Ja, ja. Du, vi är inte klara med varandra. Linus! Linus! Han är inte här. Linus!
Linus. Jag trodde han sov. Men det där är ingen idé. Hans mobil gick sönder när de hoppade på honom i skolan. Fan. Ja, hej. Det är jag. Vad heter det? Är Linus hos er? Kan du väcka Kasper och fråga då? Nej, jag har ingen aning. Jag trodde... Kan du ringa om du hör något? Okej. Okay. Hej. Mamma, titta på det här. Där, ja. Ja, där. Sväng in framför. Öppna! Har du sett en kille? Vad i helvete håller ni på med? Han hade nog keps på sig. Han är yngre tonåren, typ så här lång. Nej, varför skulle du ha gjort det? Det är inte bara ditt jobb att se alla som... Linus! Älskling, nu får du följa med. Han är inte här. Ursäkta, kan du öppna? Why would I go into business with you? Money. I can pay you half of what Sonja and Barry owes you right now. 35 millions. You provide me with the goods. And I get you a fast down payment. For the rest. What exactly do you want out of this? Kill Sonja for me. Please. I think we are in business. Thank you.